Amerikanska Federal Reserve hävdar att uppkomsten av rasismen berodde på 1918 års influensaepidemi. Det är en ren bortförklaring för att skylla över effekterna av sina egna förehavanden. Det är 75 år sedan andra världskriget tog slut. Och eh, det är dags för fredagsmys. Ja, det är så att historien går igen precis som vi har sagt att den skulle komma att göra här nu. Många avslöjanden kommer upp om hur historien har sett ut. Och när det gäller coronaviruset så är det precis som då att det finns en struktur i bakgrunden kring det här. Och eh, om vi börjar bakåt, om vi tar vid Nynberg-rättegångarna så finns det en eh, sida på internet som heter profitoverlife.org. Där finns en massa böcker. De här eh, böckerna heter saker som eh, eh, Doktorer i död eller Dödens doktorer då, på svenska. Eller djävulens kemister. Man behöver inte direkt vara Kalle Blomqvist eller Ture Sventon. Eller kanske just det man måste vara för att inte se vad det här i egentligen är för någonting. Eller egentligen är för någonting. Ständigt denna väsla skulle man väl kunna säga då. Och eh, det var alltså Ville väsla vara en figur i Ture Sventon, bäst att tillägga då. Men eh, hur som helst så den eh, spanska sjukan är ju väldigt omstridd när det gäller vad det egentligen var för någonting. Men det kanske man inte behöver så att säga, hänga upp sig så mycket på nu, för det finns faktiskt dokumenterat när det gäller de här djävulens kemister, vad det var för några lirare. Och de ingick i någonting som hette IG Farben och de dömdes i gångarna till, om inte rena frikännanden, så i alla fall till skrattretande påföljder till stora delar. Och Det var inte precis ringa saker de här människorna hade gjort. Och då som nu så var det så att en väldigt stor del av ägandet i moderbolaget IG Farben var svenskt faktiskt. Och där stod Investor precis då som idag. Och det kan ju vara värt att ta i beaktande inför vad som komma skall nu. Och det här sitter dessutom ihop när man då återgår till, går till det här vad Federal Reserve säger och varför Federal Reserve säger det. Men det kommer vi fram till lite längre fram i myset. Och eh, det är massor med saker som händer i världen. Vi kan hoppa ner lite till eh, Venezuela och vi kan konstatera att man försökte kidnappa Maduro. Det var väl lite udda gjort kanske och frågan är om inte det där var så att säga i innan det kom i påse. Så udda var det gjort faktiskt. Men nu är det så i alla fall och teatern går ju vidare. Den går att spela åt två håll så att säga. Och ja, det ser ju inte så bra ut för han Guido. Ja, det ser riktigt risigt ut helt enkelt. Men att han skulle skriva på kontrakt för kidnappningen av Maduro. Sådär, alltså alltså det får ju finnas gränser men okej, okay, fine liksom. Det är trots allt fred och lite roligt ska man ha när Lasse Kroner är sjuk i corona. Ja, och för att koppla tillbaka till det här så naturligtvis, det finns ju fler sådana här tillställningar som kanske inte alltid har varit vad folk tror att de har varit men också har med centralbanker att göra och och när Donald Trump säger att coronaviruset är den värsta attacken på USA sen Pearl Harbor så finns det några kopplingar till att göra där. och Det fanns så en japan då på den tiden, han bedrev en massa olika forskningar på människor. Han också, precis som de här jävla kemister. Och de var ju så att säga inom samma företagskonglomerat dessutom, lustigt nog. och det bar sig inte bättre att den här rökiga människan då som borde ha blivit dömd till både det ena och det andra, han blev inte dömd till någonting alls för allt det här han ställde till med i ja, Manchuriet och så vidare. Han gjorde en massa tokiga experiment, och riktigt, då, riktigt då alltså. Han fick i alla fall ett barnbarn i alla fall. Och det är ingen mindre än Shinzo Abe i Japan. Den japanska premiärministern, Abe det är han alltså. Fantastiskt så alltså hur det här går igen. Det är inte så många i den så globala teatern heller, eller den teateruppsättningen. Den är ganska liten också. Och att kineserna är lite halvburkna på det här, det kan man väl kanske förstå rent eh, historiska termer i det. Och eh, här i det här, det det handlar om nu, det är ju som sagt det är två stycken saker som står för kontrollen av allting och det har vi tjatat om nu och det vet ni. Den som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar ett lands centrala nervsystem men utan ström så blir det inte mycket. Det gäller även i Venezuela alltså. Och eh, det är bara så när de här olika internetjättarna, techjättarna, går ner samtidigt som bank går ner i Sverige faktiskt, komiskt nog, så får vi nog se det som att det betyder faktiskt någonting. Det är inte helt betydelselöst. Signalerna är ganska tydliga och de blir bara mer tydliga och det rasar allt snabbare. Ett tecken på hur det här har slagit igenom ordentligt. Det är naturligtvis när den här ja, Director of National Intelligence, Grenell, säger att han tänker faktiskt... ja, publicera de här handlingarna som har hållits, eh, transkriptionerna alltså, på förhören som har hållits undan av Adam Schiff. Och eh, det är ju inte så att Schiff tillhör en släkt som saknar medverkan i det här heller naturligtvis. Så är det inte utan det är inblandning såklart. Och eh, det gäller ju att eh, Stoppa fingrarna i hålen på båten och har man bara så, så många fingrar och det är så många fler hål då blir det tjurigt med slutet och där är vi nu. Det är helt säkert. Och inte blev det jättemycket bättre av att då Flynn blev, alltså man la ner åtalet mot honom, det gjorde William Barr. Och naturligtvis svenska medier, de skademinimerar så mycket det bara går. För nu kommer ju alltså frågan, vad i helvete har svenska medier hållit på med? under de senaste tre åren. Vad har de hållit på med? De har ju hållit den här jävla lögnen bakom ryggen. Och vad har svenska underrättelsetjänster gjort för någonting? Hur kunde det bli så här? Det är inte deras uppgift att ta reda på rätt information och se till att hålla landets ledning och befolkning informerade om det här? Eller rättare sagt se till att landets ledning kan hålla befolkningen informerad. Och istället har man alltså gått på rena lögner och fabrikationer. Alltså politiska lögner och fabrikationer i USA. Varför har man gjort det? Ja, det är givetvis för det här sitter ihop och det kommer vi som sagt tillbaka till och det är inte alls svårt att förstå det här nu. Det man ska komma ihåg det är att den som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar det centrala näringssystemet i landet och utan el så blir det inte mycket ringt eller så mycket annat gjort heller. Det är kraftförsörjning och telekominfrastruktur. Där sitter nycklarna i det moderna kriget av idag. Så enkelt är det. Och eh, naturligtvis det skruvas åt i alla ändar i USA nu samtidigt här. Det här är ju precis som ett eh, luftrumsförsvar. Det gäller ju alltså att om man ska anfalla någon i, med missiler eller vad det är för någonting. Då gäller det ju så att säga att skicka på så mycket som möjligt så att luftrumsförsvaret blir mättat. Alltså angreppet är för stort så man klarar inte av att plocka ner allting som kommer inflygande. Det är principen och det här är, princip, det här är samma sak då som princip. Nu ska då den djupa staten möta allting som kommer vällande. Det är en flodvåg med saker. Det är historiska aspekter där det har ljugits nå in i helvete, alltså så mycket som det bara går. Ja, och, och sen är det alla de här moderna sakerna samtidigt. Och sen har vi ekonomin ovanpå det med skuldmätningen som man har försökt gömma bakom den här coronateatern då. Och eh, hur det här spelas ut vidare kommer vi in på naturligtvis då. Och eh, det är en annan aspekt på det här också. Det här ska ju naturligtvis få sitt rättsliga stöd vad det lider. Och eh, då handlar det ju om vad man har för rättssystem. Och eh, i USA så är det viktigt vem som kontrollerar högsta domstolen. I Sverige är det inte så lika viktigt eftersom det är så genomkorrumperat allting. Det liknar ingenting och det man ska tänka på då är att de myndigheter som är så att säga mest satta för att granska den här korruptionen kommer följaktligen vad de som är mest korrumperade. Så man ska liksom inte bli så här superförvånad över att ja, när till exempel Telia inte, fast de betalar ett antal miljarder till Gulnara Karimova i Uzbekistan så ja, då blir det ingen, det blir ingen mutare för hon ägde ju ingen telekominfrastruktur eller satt ju inte i telekombolaget eller motsvarande så gick inte att muta henne. Hon fick pengarna, Telia fick koncession eller ja, Tell då, fick koncessionen. Men ja, det blir ju inte tal om någon ut eftersom ja, hon hade ju ingen sån position då. Det, det är så man ser på svenskt rättssystem alltså. Utomlands. Och, och då missar inte de alltså. Det är liksom bara svenskar som missar det här nu och tror att det är, ja, men det är, nog, det är nog rimligt att det är så. Inget annat land tycker det är dugg. Ja. rimligt. Och man försöker väl då kanske göra små spel här hemma då och säga att ekonomin lever eller gör, ja, sprattlar i alla fall. Eller vad som är den här Sommaren med börn eller vad den, heter den här. Ja, och Ja, det är stendött alltså. De sminkar liket och det bara luktar skit om det nu. Och ja, som sagt, jag har sagt lösningen på det här problemet för det här systemet är att alla finansiella tillgångar finns i centralbankernas balansräkning som länder av last resort. Då. Men å andra sidan, då finns det ju ingenting utanför så då är det ju rätt så dött ändå. Då. Men då, så som vi sa för ett antal klipp sen, så till exempel oljemarknaden. Donald Trump han har bestämt sig för att sälja de terminer som löper ut i juni, i alla fall en stor andel av dem, vilket kommer att påverka oljepriset negativt. Det gör det med flit. Man måste få bort petrodollarfunktionen funktionen också från världshandeln. Det är inte heller något sånt där skitsvårt. Så det blir lite repetition här nu och så kommer det lite nya grejer som kommer koppla på det här hela tiden. Och, eh, om vi tar de här krisstöden då, aktieutdelningarna, så är det som så att då finns det något som heter villkorade aktieägardelskott. Och det kommer ju krävas då att i första hand då att ägarsfären på för de här bolagen, som är strategiska bolagen som håller på med de här synergierna för att skapa kontroll över hela länder. Det kommer krävas att ägarsfären skjuter in de pengarna för att betala de här bötesbeloppen, för det är ju också bolagen som har begått de här brotten. Det är ju liksom inga fysiska personer som kan ställas till ansvar utan det blir bötesbelopp då. Och då kommer det bli så att när de tar de här utdelningarna och kommer naturligtvis samla dem för att skjuta in i det här. Igen då. Men då kommer man ju se en kräva då, eller kräva, man kommer säga så här till samhället eller till staten att ja, om vi kräver in så här mycket, eller så skjuter in så här mycket så tycker vi att då borde ju, vi skapar ju så mycket jobb och nytta för landet så då tycker vi att ni kan gå in med lika mycket. Och, och som säkerhet är det så en option på en massa aktier här. Ja, och, och det kommer ju, men staten vill ju inte lägga ut ja, ännu mer eller sådär. Så, ja, och hålla på att blanda sig i kursrisker och sådana här grejer då. Som, men garanterat i alla fall, den här optionen kommer återlösas till underpris, helt garanterat. Men om det skulle gå så långt, men det kommer aldrig gå så långt. För det kommer vara stopp på det här långt innan och varför det kommer vi fram till i det senare i resonemanget här nu. Och eh, vi kan säga så här att eh, en del politiker lägger ner mycket energi på det här. Hans Wallmark igen. Han eh, är energisk nu och eh, som man själv säger, saker bör ske skyndsamt och den 15 är det ju som sagt dags att redovisa hur man har kommit fram till hur man ska säkerställa tillkommande infrastrukturen i USA. Dit är det en vecka från idag och då kan man väl säga så här att då är det väl en vecka kvar då, då. för sen måste det så att säga var klart. I förra fredagen så utfärdade Donald Trump en exekutivorder för säkerställandet av eh, kraftförsörjningen. Man ska liksom inte tro att det här inte har bäring på ABB och Ericsson. Då är man helt körd i skallen alltså. Sen kan man ju tro att det har med migration eller vad bla, bla, bla att göra. Det har ingenting med sånt att göra. Punkt slut liksom. Det, det, det är bara som det, är, det här är mekaniska grejer alltså egentligen. Så det, det är bara som det är nu och det är ingen idé att lägga massa energi på ja, Rothschild och Gates och allt vad de heter. Och naturligtvis, hela strukturen är ju så jag, korrumperad och det gäller ju naturligtvis inte minst FN och WHO och som vi har sagt tidigare så är väl en ganska trolig tågordning i det här någonstans att ja Investor finns ju bakkant men längre fram där finns då Bill Gates då som sponsor av WHO och sen finns ju då den här äh, Fauci-gubben då till exempel och så Wuhan-labbet och så vidare. Det är liksom en kedja sådär. Det här kommer ju att visa sig då det här att det här viruset är på något sätt framställt av ja, människohänder så och det är Ganska så säkert om Donald Trump och Mike Pompeo pantar in sig så hårt som de gör i vad de uttrycker just nu. Och eh, vi får nog ta dem på orden helt enkelt. Här i Sverige har vi här härva med en eh, Ilja Batljan och eh, det är lite lattjo faktiskt. Det är lite lattjo, för där kommer det in någonting. För det är högtryck på ekobrottsmyndigheten och då ska man ha klart för sig en sak så här. När han, Asap Rocky var här. Då dök det upp en figur som hette Robert O'Brien. Han är nationell säkerhetsrådgivare i USA nu. Han dök upp här främst för att kolla på det svenska rättssystemet. Den rättegången var han inte så intresserad av sa han, men han var intresserad av det svenska rättssystemet. Och då kan man väl tänka sig så här att om Robert O'Brien nu tycker, för det här tycker han ju, säger han själv, att är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Det säger ju Mike Pompeo också, Donald Trump också. Så det, det tycks nog de vara överens om hela ledningen där. Och eh, man får ändå säga så här att det är inte bara en utredning i det här för Ericssons roll i olika muthärvor. Och att Donald Trump var medveten om det det talade han om redan i presidentvalskampanjen 2016. Så det lär inte ha passerat om vi säger som så. Det sura med det här det är ekobrottsmyndighetens oerhörda framgångar att fälla Ericsson för någonting. Överhuvudtaget någon gång. Eller ja, närstående bolag till Ericsson då, som Telia och så vidare. Där. Det lyckas liksom aldrig på något vis. Och att det skulle ha passerat då när man gör sådana grejer att man mutar in sig i länder som man kontrollerar hela länders nervsystem. Och ekobrottsmyndigheten i hemmalandet aldrig lyckas få till i princip en enda fällande domvärd namnet. Det måste ju vara oerhört frustrerande för omvärlden. Och det, Man får nästan vara lite svensk-naiv om man tror att de helt skiter i den frågan som har med underrättelsetjänstkollektivet att göra. Det är ju deras liksom leve, livsnerv alltså. Det är, telekom, det är liksom hela prylen där. Och eh, så vad som man säger, De behöver ju ett inspel någonstans här. Och man ska nog inte utesluta att Ekobrottsmyndigheten har en del att göra av flera anledningar nu. Och det behöver kanske inte bara vara Ilja Vatlands göranden och låtande i det här. Det kan vara en anledning till att det här kommer upp så att säga. Och det måste upp i befolkningens medvetande. Och... Eh, de här frikännandena nu av Michael Flynn är naturligtvis riktigt olyckliga och svenska bortförklaringarna är riktigt larviga. Vad som är ännu mer larvigt, det är ju då att svenska medier bevisar att man är otroligt stressad därför att det är så här. Det pågår en utredning av en här som heter Durham samtidigt och där kommer det komma åtal som i sin tur kommer leda vidare till andra åtal eftersom det kommer att komma en massa information. Så det kommer gå i flera steg så här och det kommer mala på i under lång tid här. Och det kommer bara bli värre och värre. och det som Varför måste det ta sån tid? Därför att det går inte att ha en flodvåg med information som kommer in, för det kan inte folk ta till sig i alla fall. Man får ta det i delar så här och man får repetera som vi gör här på de här klippen och så får man koppla på nya delar och så får man göra om igen och så kliver man sakta men säkert framåt. Det är så det går till om man ska få något genomslag i förståelsen hos människor när det gäller de här sakerna. Och eh, vi är naturligtvis eh, ja, praktfullt trötta till tårar på det här jävla svamlet från svenska medier. De kan kort sagt och underrättelsetjänster och myndigheter överhuvudtaget som ljuger oss rakt upp i ansiktet och det är numera belagt. De kan kort sagt dra åt helvete. De får faktiskt förklara vad de menar i grund och botten och varför det skulle bli som de säger i förhållande till vad de påstår. Säg avser då menar Och annars så, ja, jag vet inte. Det är och vad, vad de svenska politiska partierna anbelangar så finns det ju inte mycket att säga. Ni ser, ni ser ju ingen, eller vi ser ingen överhuvudtaget som tar det här greppet på situationen. Det här är en riktig lögnfabrik det här landet, varken mer eller mindre. Och ja, någonstans i det här då naturligtvis den här här tängel då med nord, mannen med Nordeuropas eller världens slappaste underliv där. Han eh, sitter ju lite skrynklig till också och han är också i fokus. Han sitter ju också med i den här cirkusen. och Det här med att skrämma upp folk på det här viset och all så att säga, ofärd som det för med sig. Det är inte snyggt gjort alltså. Det är inte snyggt gjort och det kommer naturligtvis ha sitt pris i Ja, slutändan också. När det gäller vår, eller så att säga världens kära president Barack Obama, så är det ju som så att han visste ju om det här spektaklet med Flynn hela tiden. Det var så att han ville ha plausible deniability på det här, deniability en trovärdig möjlighet att förneka att han gjorde det. Men det skedde så alltså big time nu och ja, det blir naturligtvis konsekvenser av det också. Och det är Bara för att föra alltså för smärta till skada då, i det här så säger Donald Trump nu att Nej, men vi kan ju tänka oss liksom ett allmänt nedrustningsavtal med Ryssland. Och Man kan väl lätt tänka sig att det jublas väl inte stort på krigsindustrins kontor eller i vårt fall Arsenalsgatan 8C. Det kan man väl i alla fall tänka sig i alla fall. Och, eh, sen kommer det där lite Latzo med då Bill Gates i alla fall då. Och ja, det visar sig då att ett konsortium av kraftfulla intressen som inkluderar Visa, Mastercard, Internationella valutafonden, miljardären Bill Gates och US Treasury. Med andra ord, där finns Federal Reserve inblandat också. Och så är vi tillbaka där vi började, som ville skylla uppkomsten av nazismen på influensan 1918. Och det komiska i det här är att det är samma gäng, liksom. det är samma gruppering av intressen hela tiden som finns bakom. Och att Bill Gates då har Microsoft, det vet ju ganska många. Så att Bill Gates är hyfsat beroende av en telekominfrastruktur, det vet alla också. Att han betalar licensavgifter, det vet ganska många nu i alla fall. Så det är inte heller så mycket att diskutera om. Vem som bestämmer över Bill Gates, det är inte heller så mycket att snacka om på det sättet. Och detsamma gäller naturligtvis i då. Alltså. Och att Daniel Sachs sitter i vi för Open Society Global kan ju vara en liten påminnelse om hur det här egentligen går till. Och när man, man, man tänker sig så här att utan ström och telekom, ja då är det ju som det är då. Överlag, ja. och Någonstans så går det ju inte att ha sådana infrastrukturfunktioner kontrollerade av enskilda intressen. Det måste vara nationella angelägenheter. Och det går inte gärna att lägga det på en global, global som nu är det ju en global styrning på det där. En privat global styrning dessutom på det. Och det är ju extra snyggt naturligtvis. Men det är ju inte så att alla länder är inte så råda av det. Faktiskt. Och det kommer naturligtvis upphöra inom en inte alltför avlägsen framtid. Och det är alltså där Wallmark och de här kommer tillbaka. Går tillbaka lite grann så konstaterar jag det. det är därför Wallmark och de säger att vi måste skydda mot de här strategiska uppköpen alltså. Fientliga strategiska uppköp Vi måste skydda mot dem. Och vems ärenden som här Wallmark egentligen springer det får han förklara själv den dagen som kommer. Eller den dagen det kommer. Och eh, vi är i alla fall ja, helt säkra på att det är en, av en anledning som man stänger gränserna runt Sverige i, eh, mot Norge. Så får norrmännen åka hit, svenskar får inte åka dit enligt uppgift då. Och, men om man ska åka tillbaka sen som norrmän får man sitta i karantän i 14 dagar. Jaha, det verkar ju lite speciellt. Och Danmark sa att de skulle hålla sin gräns stängd på obestämd tid. Och uppe i Tornio, där uppe då, så ja, där är det numera stora staket uppsatta i skogen. Och helikoptrar flyger uppe. Och man kan väl säga så här att, ja, det ser ut som man förväntar sig någon form av utflöde som man tänker bromsa ifrån Sverige och att det kan ju vara så att det här utflödet från Sverige beror på någonting. och det, ut, alltså det, det kan ju ha sin grund i att det blir någon form av intervention här i landet. Och där kommer nästa gubbe in i det här, där kommer den här elgubben in igen alltså. Och det är otroligt svårt om man tittar på det här linjedragningen eller linjekartan då, hur elkraften är dragen då. Det är, den är naturligtvis till Finland också. Då, så Det är otroligt svårt att tro att inte den här elkraftgubben är insyltad i det här på ett eller annat sätt. Det är alldeles för mycket saker alltså som... Ja, och det är väl naturligtvis så att det skulle, man får inte bli förvånad om Sverige blir utsatt för en hackerattack från Norge då till exempel. Ja, och då kan de i alla fall inte skylla på Ryssland. Och då kan man väl säga så här att ja, det kan man väl tänka sig på goda grunder att de behöver ta sig in i det här systemet för att kunna kontrollera det. Så. För att just nu kontrollera det här systemet, dem. Alltså. Och det är väl inte så där jätte... Otroligt att det kan bli lite rörigt här hemma. Många tänker försöka lätta ut till det lugna ner sig då, då. Men som sagt, de är inte så intresserade av det så de stänger gränserna. Och varför måste då Sverige hålla på med det här coronatramset fortfarande då? då? Och, och fortsätta att skriva upp siffrorna så mycket? För dödligheten är ju inte så högre i van, än i vanliga fall. Jo, det är ju därför att det måste ju så att säga, finnas ett motiv till att införa allt mer alltså drakoniska åtgärder. Så en högre repressiv, repressiv grad då på befolkningen, måste förtrycka den mer helt enkelt. Och eh, ja, det kan ju bli reseförbud till exempel. Det har de ju flaggat för redan under sommaren. Att det får inte röra oss och såna här grejer. Då, då. Och eh, ja, det är väl ganska så trovärdigt att det kommer ju någonting i det här. Och det är uppenbart att eh, Investor inte tänker så att säga, ge sig frivilligt i det här sammanhanget. Det finns inte på kartan. Utan man, man kommer sprattla så länge det bara går och så att säga ändrad lag ska stoppa utländska investeringar, <laughs> försökte man då få det till i ja, Dagens Näringsliv eller vad den heter, nu. sajten. Och ja, det är ju Ja, det är samma gäng och omskrivningar då för att få det se, se ut som att det finns två olika sidor i det här. Då då. Ungefär som sossar och moderater då. Men eh, det är en och samma herre, liksom. det är en och samma som kontrollerar telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Det är ingen annan alltså. Och po politisk teater är och förblir vad det är. Och eh, vi kan väl säga så här att underrättelsetjänsterna är väl inte de som kommer drabbas minst av det här. Speciellt inte de svenska. Och vi kan väl säga så här, vi har väl inget stort behov av det där efter den här förändringen. Eftersom just nu kan man väl tänka sig att det finns ett behov av underrättelsetjänster och sådär, Men det beror ju på att vi har så att säga satt oss i en sån situation där rätt många på goda grunder är rätt arga på Sverige. Och Med tanke på hur de nu beter sig så ska vi nog ha klart för oss att vi har inte så mycket hjälp att vänta från någon, i mer än att de tänker sig om sitt eget hus och ta bort det vi ställer till med för dem på deras hemmaplan. Ungefär så långt kan vi i alla fall vara ganska lugna. Och- eh, Men naturligtvis, det kommer fram mer och mer. Och och det är så att det här jubileet som pågår nu, det kommer komma fram hela tiden under de här dagarna nu. Olika informationer som visar och det är bra då som sagt om ni följer Facebooksidor och bloggen karlnorberg.se, alltså Palantirbloggen. och det är lätt och, lättare om ni googlar eller söker artiklar här då och när de här namnen kommer upp. För då finns det beskrivningar, hur, säga, det historiska sammanhanget, hur det här har verkat och hur det har förändrats, hur det har påverkat situationen framgent till där vi är idag. Och det är naturligtvis mycket, mycket tragiskt att konstatera att vi befinner oss där vi är. Men det är ju faktiskt i största del vår egen skuld. Eftersom vi har varit intellektuellt lata och inte tagit tag i vår egen utveckling och så, så att vi har kunnat förstå tillvaron på ett bättre sätt. Vi har fallit lätta offer för så att säga, vår, våra alltså dödsynderna helt enkelt. Om man ska vara lite sådär då. Och eh, ja, det är alltså så att eh, det måste gömmas det här eh, vad som har varit. Och det måste gömmas bakom corona och det måste införas mer repressiva åtgärder för att kunna hålla ihop den här strukturen. Omvärlden är inte ens intresserad av att hålla ihop det här. Och möjligen får vi någon hjälp men det ska vi inte räkna med. För vi räknar med att vi måste göra det här själva och får vi hjälp så är vi tacksamma för det. Vi måste i alla fall klara oss. Vi kan inte sitta som jävla gökungar som vi har gjort hela tiden. Det kommer inte att bli bra då. Det är upp till individen att utvecklas och det är bara om individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Och sist då som vanligt, stöd oss gärna på Swish och på Patreon och följ karlnorberg.se och prenumerera på Youtube kanalen. Se till att fler gör det. Det går jättebra. Så kommer det här lösa sig jättebra till allas stora förtjänst. Okej, okay, dela.